Hej! Mitt namn är Lotta Karlberg och i den här videon så ska jag visa dig hur du byter namn på din egna företagssida, fanpage-sida. Och som du ser här uppe så är länken då till min sida just nu väldigt lång. Och jag vill förkorta den här och jag vill då också ta bort de här siffrorna. Så det är därför jag då ska byta namn till Fanpages by Lotta. Och eftersom jag nu har kommit över 25 stycken gilla-markeringar på den här sidan så kan jag då gå in och byta namnet. Jag måste alltså komma över 25 stycken som gillar sidan innan jag kan ge den ett eget namn. Jag går hit till redigera sidan, klickar där och kommer då in på mitt backoffice här. Och jag går till allmän information och klickar där. Och här står det då användarnamn. Vill du skapa ett användarnamn för den här sidan? Och det är exakt vad jag vill göra. Så jag klickar där. Och här måste jag då berätta att jag är Lotta Karlberg. Så jag fortsätter som Lotta Karlberg här. Här inne är det där jag byter namn på sidan. Det här kan jag bara göra en enda gång. Jag kan alltså inte gå in och känna efter en vecka att nej, men det där blev nog fel. Jag tar och byter namn istället. Utan har du satt ett namn på din sida en gång så går det inte att byta. Skulle det vara så att nej, men det där blev ju helt galet. Då måste du faktiskt göra en helt ny sida och vänta tills du har fått upp till 25 stycken gilla-markeringar igen innan du kan gå in och byta namn. Så tänk verkligen noga på vad du ger sidan för något namn. Och tänk också på att namnet på sidan, även när du gör sidan, att det även ska vara ett namn som inte är, om jag säger till exempel golf, som bara står golf. För det kan ju vara vem som helst sida. Utan gärna då till exempel golf av Lotta, golfutbildningar av Lotta eller någonting. Så sätt gärna ditt namn på sidan också, att det är din sida, att det är du som äger den och det är dina utbildningar som finns där. Vad det nu är din sida handlar om. Så jag skriver nu här. Jag vill ju då ha Fanpages by Lotta. Och jag kan inte ha något streck här emellan. Så jag tar bort dem. Ska vi se sådär. Jag kollar att allting ser likadant ut. Ja, precis. Det är ju det här jag vill ha. Jag går sedan på kontrollera tillgänglighet. Och namnet fanns. Så det är ju det här namnet jag vill ha. Så för att då döpa den här sidan så klickar jag nu på bekräfta. Och som sagt var, jag kan inte gå in och ändra det här efteråt utan det här är en enda gång jag kan göra det. Så, nu har min sida fått ett namn så jag klickar okej här. Och som du då kan se, för att då gå tillbaka och se att det står nu Fanpages by Lotta. Så går jag faktiskt tillbaka till konto. Jag går in på använd sida. Och så går jag in här på växla då till min sida. Och som du ser. Ursäkta. Så ser du här nu att fanpage.com. Facebook.com så står det Fanpages by Lotta. Så nu har jag min sida. Nu har jag det rätta namnet på min sida. Så välkommen in på sidan. Och gillar den du också. Ha det så jättebra. Jag önskar dig en fortsatt trevlig dag. Tack och hej. Jag heter Lotta Karlberg.